Lidström efter det att Umeå FC har besegrat Piteå IF hemma med 3-1. Ja, hur analyserar du den här matchen? Jäkligt skön och 3 poäng. Tre raka segern. Bra spel på hemmaplan. Jag tycker vi gör det bra. Vi kontrollerar matchen ändå. Även om de har lite mer boll än vad vi har. Men jäkligt skön och 3 poäng. Mm. Vad tycker du var nycklarna till segern här idag? Kanske lite mer individuell skicklighet. Vi har Simon Leo gör ett jättejobb där uppe. Jag tycker Jens gör en kanonmatch. Även Måns på mittfältet. Dylan Silla centralt. Jag tycker vi vinner de duellerna individuellt som gör att vi tar de här 3 poängen. Ja, matchens behållning var väl ditt mål. Handen på hjärtat. Vad tänkte du i det läget? Nej, såklart det var ett inlägg. Jag ser att Simon Leo helt fria där inne som får en slice på bollen som går över keepern och det, den satt där den skulle. I slutet lyckas ju Piteå få in ett 3-1 mål. Känner ni någon nerv på något sätt i det läget? Klart att det blir nerver när man släpper in mål när det är 5 minuter kvar. Det blir mycket långbollar och mycket hörner och sådär, men det ska mycket till att göra 2 mål på 5 minuter också, så det kändes rätt lugnt. Ja. Då ser vi framåt här till spännande säsong då. Nu är det en andra plats för er. Tittar ni någonting på tabellen i det här läget? Klart man är medveten om att man ligger 2, men kollar man för mycket på tabellen så kan det fort gå åt andra hållet också. Så det tar man en match i taget så brukar det lösa sig. Då får vi tacka så mycket och önska lycka till framöver. Tack så mycket.